Hej och god jul. Jag hade tänkt först att göra en kinholma när jag känner att jag kommer inte orka det på grund av det här. För några dagar sedan så ramlade jag och stukade handleden ganska rejält, så att jag har ingen ork att hålla på och plocka en massa. Så jag gör en god julvideo istället. Tackar de få prenumeranter jag har. Jag hoppas på fler nästa år. Jag vet att jag inte varit så aktiv i år, men det beror mycket på brist på idéer och brist på att försöka få någon tid att göra något. Jag ska försöka bättra mig till nästa år. Bara här läker och dödligt. Så jag tänkte passa på att säga god jul. Och hoppas ni har haft ett bra år, bättre än mig i alla fall. Och att nästa år blir bättre eller lika bra som det var för det här året. Så får vi se vad som händer. Jag kommer inte lägga ut några mer videor i år, så vi syns nästa år igen. Hejdå och god jul.